Skulle inte den Gunnar Lunde kunna provsjunga och bli den yngste Gunnar Lunde? Vad sa du? En gång till så var det. Ja, ni hörde inte vad jag sa. Och jag som ska vara talpedagog. Ja, visa det då. Ja, jag ska. Jo, jag sa så här. Jag frågar rektorn för operaskolan om inte den här Gunnar Lundberg skulle kunna provsjunga och bli den yngste Gunnar Lundberg. Ja, men vi har prov i april. Vi ska tala med honom om det. Det ska väl inte vara omöjligt? Nej. Nej, det tror jag inte. Men nu ska vi få höra Busk-Margit Jonsson. Ja, hela Sveriges Busk-Margit Jonsson. Underbar Mozart-sångerska, folksångerska. Ja. Och en härlig kompis. Varit i vad heter det? Vi kom i den så till Rhein och ser du det här? Ja, jag är här. Mädchenlieder. Den här den bygger på en serbisk folkvisa. Thank you.
citera Wilhelm Freund-eleven Kerstin Åberg. Ja, den här ynglingen i den första sången, han lyckades ju till slut ta sig hem till flickan, fast han hade det lite besvärligt. Nu är han ute igen och ska uppvakta en annan flicka, men då går det inte riktigt lika bra i vergebliches Ständchen. Karriär när hon vill. Ja, verkligen. Men det där du sa här nu alldeles nyss om att Gunnar Lundberg skulle pröva till Operahögskolan. Ja. Det är inte bara att sjunga, förstår du. Jo, jag sa det att Torsten föreslog alldeles nyss här att Gunnar skulle pröva till Operahögskolan. Och då ska jag säga det att det ska han gärna göra. Men nu var det så här att för något år sedan så hade vi Berit Lindholm som satt med i juryn. Och när hon fick höra de förfärliga prov som våra elever måste gå igenom nu för tiden, så sa hon: jag skulle aldrig ha kommit in. Och det ligger någonting i det, för då är det inte hemskt. Ja, men jag kom ju aldrig in någon gång. Det var inte mitt fel. Nej. Nu ska vi i alla fall få höra en mezzosopran. För en gångs skull en import i Sverige, för ni vet ju att vi exporterar ju väldigt ofta sångerskor och sångare. Men Iliana Pettersson har vi tagit till vårt hjärta här i Sverige, och hon har alltså kommit hit utifrån ifrån Baltikum. Från Baltikum. Mm. Och nu ber vi henne komma in och sjunga för oss. Och tillsammans med henne kommer Kerstin Åberg igen. Välkomna. Iliana Pettersson.
Jag tycker att det är lite fusk det här med att Ileana Pettersson kallar sig pensionär. Ja. Gästspelar ju både på Stora och Kungliga teatern för fullt. Men det är så, ser du. Ja. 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 Nu ska vi i alla fall få höra operettmusik, eller hur? Ja. Av en som inte är svensk kunglig sångare. Åke Tambert. Han är egyptisk kunglig sångare. Var anställd av Farouk. Visste inte jag. Visste jag. Det ser du. Och nu så ska han alltså sjunga ur Rombergs Ökensången och ur Lears Du är min hela värld. Och ackompanjerad av Marianne Moberger, eldsjäl för Wilhelm Freuds minne och som kanske mer än någon har verkligen arbetat för att Wilhelms minne ska hållas levande. Som ständigt satt vid mästarens fötter. Om någon kände honom så var det hon, eller hur? Stämmer. Välkomna. Välkomna.